The biting of crucians is extraordinarily varied. Sometimes they take unceasingly and very surely. The touched float makes one or two small circles and starts to the side, but is rarely sunk. Ja, vad gör man när snön faller ute, isarna är osäkra och det lackar mot jul? Ja, man ser till att ha en god bok. I det här fallet Crock of Gold, The Crucian Revealed av Peter Rolfe. Världens bästa julklapp, om inte annat. Hej på er och välkomna till dagens bokrecension. Jag har läst en fantastiskt trevlig bok som jag bara måste tipsa om. Den här boken, Crock of Gold, The Crucian Revealed av Peter Rolfe. Det här är en bok för den som älskar fiske och i synnerhet för den som älskar fiske efter den fascinerande rudan. Men det är inte bara en guide för sportfiskare utan också en djupdykning ner i rudans mystiska värld. Om du någonsin har funderat över vad som gör rudan så speciell och hur man lyckas fånga den i dess naturliga miljö, ja, då är den här boken definitivt för dig. Peter Rolfe tar oss med på en resa genom rudans ekosystem, beteenden och de hemligheter som bara de allra mest hängivna rudametarna har en aning om. Häng med så berättar jag varför den här boken är en riktig skatt för varje ruda-intresserad sportfiskare. Boken är uppdelad i flera delar som tillsammans ger en heltäckande bild av rudan och dess värld. Peter Rolfe börjar med att beskriva rudans naturliga habitat och dess beteenden och går vidare till tekniker för hur man bäst fångar den. En av de mest intressanta aspekterna är hur han diskuterar rudans roll i ekosystemet och hur olika miljöfaktorer påverkar tillväxt och överlevnad. Dessutom ägnas ett kapitel åt rudans plats i fiskelitteraturen, där över 300 år av texter om rudafiske presenteras och analyseras. Rolfe delar också med sig av personliga berättelser och erfarenheter från sina år som passionerad rudafiskare, vilket ger boken en mycket personlig touch. Boken innehåller också flera kapitel författade av gästskribenter, vilket tillför olika perspektiv och erfarenheter. Och för oss skandinaver är förstås de avsnitt som skrivits av rudakännare från Norge och Sverige extra intressanta, då de ger en bra överblick över vårt skandinaviska rudafiske. Andra delar av boken beskriver av förklarliga skäl engelska förhållanden, som skapande och drift av ett rudavatten, liksom identifiering av rudor, rudasläktingar och hybrider. Men även om vi inte har drabbats av den här identifikationsproblematiken på samma sätt, så skadar det förstås inte att kunna skilja på en äkta ruda och en silverruda till exempel. Ett av de mest fängslande teman i boken är hur Rolfe beskriver rudan som en överlevare som har anpassat sig till en mängd olika miljöer. Han beskriver också de utmaningar som rudan står inför i Storbritannien, som konkurrensen från andra arter, hybridisering och förlust av livsmiljöer. Men han ger också goda råd på vad som kan göras för att förbättra situationen. Rolfe är särskilt insiktsfull när det gäller hur man kan skapa de bästa förutsättningarna för att kunna fånga större exemplar. Och han betonar vikten av att förstå rudans beteende snarare än att fokusera på tekniken. Jag måste säga att Crock of Gold imponerade verkligen på mig. Rolfe lyckas kombinera en fantastiskt djupgående kunskap med en berättarstil som är både engagerande och lättillgänglig. Boken är ett absolut måste för alla som är intresserade av rudan, oavsett om du är en erfaren sportfiskare eller om du bara är nyfiken och vill lära dig lite mer. Det jag särskilt uppskattar är hur boken lyckas vara både informativ och personlig, vilket gör att man verkligen känner författarens stora passion för rudan, The Crock of Gold. Jaha, men hur får man tag på den här fina boken då? Jo, den finns att köpa på Amazon för runt 300 spänn. Och jag har lagt en länk i beskrivningen för enkelhetens skull. Och om du klickar på den så får jag en liten peng utan att det kostar dig något extra.
Och då kan jag göra fler bra filmer och kanske fler bokrecensioner. Så tack för det. Och slutligen, ett stort tack för att du tittade på min recension av The Crock of Gold, The Crucian Revealed. Och ge gärna en tumme upp och glöm inte att prenumerera om du vill se fler filmer och fisketips från mig. Har du läst boken redan? Ja, lämna en kommentar och tala om vad du tyckte. Och om du är nyfiken på fler insikter kring ruda eller fiske i allmänhet, ja, ta då en titt på några av mina andra filmer. Där eller där. Skitfiske på dig!